Okej, skriv talet 347 miljoner på grundpotensform. Och det kan vi göra om vi vet vad grundpotensform betyder. Ja, ett exempel på ett tal skrivet i grundpotensform, det är det här, till exempel 5 gånger 10 uppe till 5. Grundpotensform så har vi ett tal gånger 10 upphöjt till någonting. Någon 10-potens ska stå här. Men det här första talet, det finns lite viktiga saker om det också. Dels så måste den här, i vårt fall femman, vara större än eller lika med 1. Det får vara 1 eller större än 1. Men den måste också vara mindre än 10. Så det får vara 1, men det ska vara ett tal mellan 1 och 10. Det får inte vara 10. Så. I rött här skriver jag några tal som inte är skrivna på grundpotensform, fast man kan tro det. Till exempel 50 gånger 10 upp till 5. Det är inte på grundpotensform för att det här talet som står innan 10-potensen är större än 10 och det måste vara mindre än 10. Och en till då, 0,5 gånger 10 upp till 4. Inte heller på grundpotensform för att det här talet innan 10-potensen nu inte är större än eller lika med 1. Det är mindre än 1. En till som inte är grundpotensform. Vi tar 5 gånger 9 upphöjt till 5. Inte ett tal i grundpotensform för att det måste vara en 10-potens här i den andra faktorn. Så då har vi rätt ut vad grundpotensform är för någonting egentligen. Okej, och då ska vi titta på det här talet, 347 miljoner. Ska vi skriva som ett tal mellan 1 och 10 gånger en 10-potens. Jag skriver upp det här. 347 med 6 nollor efter sig. Och jag brukar göra så här, ett snabbare sätt då. Att hur många gånger måste jag flytta kommatecken till vänster för att komma till ett tal som ligger mellan 1 och 10. För vi kan ju tänka att här står det komma 0. Det är samma sak. Och så kollar vi, hur många gånger måste vi flytta det här kommatecknet till vänster för att få ett tal mellan 1 och 10? Ja, okej. Om vi flyttar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gånger. Hit vill vi ha kommatecknet. För då får vi istället 3,47. 3,47 gånger 10 upphöjt till. Så många gånger jag var tvungen att flytta kommatecknet till vänster? Jo, 8 gånger. Det är samma sak. 3,47 gånger 10 upp till 8. Men för att riktigt övertyga er om att det här faktiskt är samma sak så ska vi titta på det här talet och se om det blev 347 miljoner verkligen. Jo, men om vi hade 3,47, jag lämnar massvis med plats här, så ska jag ta och multiplicera det med 10 upp till 8. Och det har vi gjort förut, multiplicera med 10 potenser. För det var ju samma sak som att vi flyttar kommatecknet, i det här fallet, 8 steg till höger. Så vi tar det här kommatecknet och flyttar det ett steg, två, tre, fyra, fem, sex, sju, 8. Hit skulle jag vilja flytta det. Jaha, men då kan vi inte bara flytta och lämna tomt, utan då får vi stoppa en liten massa nollor här. Så gånger 10 upp till 8 betyder att jag flyttar kommatecknet 8 gånger till höger. Och vad får jag? Jo, jag får 347. Och hur många nollor fick jag flytta dit? Sätta dit? 6 stycken. Det vill säga 347 miljoner. Så det stämmer. Snyggt, va?